varmt. Ja, det är härligt. Ja, jättekäckt. Det är en kamera. GoPro. Inget tvättmedel? Ja. På vadå? Du har ju eksem på ryggen. Ja! Ekansikte vet jag. Ja, det är det. Ja, det är det. Men ser du vad du står på hjälpet då? Ja. Har du inte sett det? Nej. Ja. Tack för den här stunden. Ja, det går nog bra då.